Lassen kommer igenom i skottet. Returen ligger där. Två gånger av och den petas till slut i mål. Och är det inte Janne Kåkanen som gör 1-0 för Malmö? Och kommer Gabriel Karlsson. Det är skymning framför Werner. Det är 1-1 i matchen. Får man gå upp via... Ja, det är mål!